Vi spelar två stycken toner och vi använder de två översta strängarna. Vänster hand använder du bara till att hålla i basen. Du behöver alltså inte trycka på någon sträng. Vi spelar på varje slag och vi börjar på näst översta. För att lätt kunna spela, använd pek och lång så här. Varannan